Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till överlevaren Dannes äventyr i Minecraft Hardcore, och jag är nervös. För er som vet om det så vet ni om det, men som inte vet om det så hade jag en livestream här på kanalen då jag skulle egentligen bygga hamnen, tänkte jag, men jag bara nej, hamnen bygger vi på en annan gång, och kossorna skulle jag bygga, och gissa så mycket djur jag har nu. Ja, men det där löser sig. Men jag byggde på vårt lilla hus här istället. Och det är väldigt annorlunda design. Det är bara verkligen som bara skelettet. Det är bara grunden. Det är som ingenting på det än riktigt. Men jag tänkte att det är ändå trevligt. Vi har någonting här. Det känns bra. Och det är lite nice. För då har vi det som en bas här. Vi har någonting påbörjat. Det känns ganska bra faktiskt. Jag tänkte att vi skulle i den här episoden ta oss på ett till litet äventyr. Och ta oss ut i... Ja, men vi får ett annat håll från de håll som vi förut där vi har letat efter lite olika varelser och sånt där grejer. Så det kommer kul. Men först måste vi faktiskt ta hand om våra djur. Jag har gjort som en hemlig väg ner. Jag kan visa huset i och för sig när jag tänker på det. Så här borta har vi sovrummet. Där var det. Det är fint inglasat. Och sen ett allmänrum där jag ska bygga lite saker från. Här har jag inte riktigt bestämt vad jag ska göra. Och så har jag en liten gård här jag ska göra en liten... Jag kanske tar ner det här i nivå så man kan se ordentligt. Och sen har jag gjort en liten utkikstorn här. Men då kommer man kunna gå rakt ner här. Och då kan man ta sig hela vägen ner till det första stället som vi hade byggt. Så den lilla källaren där jag just nu odlar lite mat. Och här var det massa mat som är redo. Det här är ju epic peppic. Det tror jag det löser sig i alla fall. Så nu har vi lite mat. Vi har påbörjat grejer här. Så jag har en jättelång trappa hela vägen upp. Så det här, nu bygger det sig. Nu finns det saker vi kan överleva. Och ingenting som dödar mig än. Vill ni äta? Tycker ni att det var högt ljud här, eller? Ät mycket ni vill, Jag måste fixa er gård, tror jag. Det här är lite väl mycket. Ni är lite många. Herregud vad många ni var. Oh my lord. Okej, ja, men det där får lösa sig. Jag måste definitivt bygga ut det lite grann. Men då ska vi föra dit bort och ta... För vi åkte rakt ditåt förra gången. Och tänker att vi far rakt ditåt istället. Och det kommer att bli nice. Inte för en lång expedition nu heller. Vi ska fara lite en bit, tänker jag. Och vi kanske ska passa på att göra lite mat nu ändå håller på. Hur många limper kan jag få? 21 limper. Det blir lite över sådana här, men det är bra. Och gissa så mycket saker. Okej, okay, så pickaxe har jag två stycken. Jag har spade. Kanske ska ha med mig den där. Jag har med mig den. Behöver jag med någon mer? Nej, det tror jag inte. Har jag skölden i skiptad? Det har jag. Jag såg det inte i typ 2 sekunder. Epic! Det är epic. Det skulle vara nice om vi kunde hitta en hund. Det hade varit rå nice. För vi har inget husdjur än. Och jag skulle verkligen vilja ha en äventyrshund med mig. Det hade varit fantastiskt. Så vi får rakt ditåt förut. Och då tänker jag att vi ska föra typ rakt ditåt nu. Från våran. Och jag vet att vi är på minus 80. Ish, vet inte vad var det på. Minus 100, minus 200 säger vi. Ja, men då hittar jag i alla fall. Det blir jättebra. För då tänker jag att vi får på äventyr. Då ska vi föra rakt ditåt. Och så får vi bara hoppas på att vi inte dör. För, och kolla, vad fint på avstånd vår lilla hamn där, eller lilla huset där, det var ju rånice. Jag kommer att bygga vidare på det, så länge jag överlever så det bygger sig. Vi får rakt hit nu, så får vi bara se och hoppas och hitta coola saker. För jag menar, det jag vill göra är ju verkligen att hitta en, några coola baser. Jag vill hitta någonting häftigt. Och då tänker jag att det här kommer bli bra, men jisses. Där har vi lite nö! Lite nö! Delfinerna tycker om mig också tydligen, så det känns bra. Men vi har en liten ö här i alla fall, och det blir epic. Oh, kolla! Wow! Det här kan bli spännande. Vi ska börja med att göra någon sorts liten torn, bara så vi hittar tillbaka just där, till det här stället där vi går i land här nu då. Det här är ett får! Hej fåret! Fast det är inte ett sånt djur jag vill ha. I don't care. Men det här kanske var lite någonting nice. Jag ska behöva gå i land här. Just här går vi i land. Så, och så ställer vi den så där. Wow. Very epic. Okej. Okay. Då så, jag borde ha sovit. Och jag tar med mig sängen. Det är så mycket grejer jag borde göra. Men jag tänker inte alltid mig för vad jag. Men det är inte lätt när det är svårt, som jag brukar säga. Då är det svårt. Så här, nu gör vi en liten Oj, jag kanske först och främst gör jag så här. Jag kan landa på någonting med att ner igen. Och så sen så gör vi så här. Och så gör vi så här.
Jajamän. Jag vill hitta tillbaka just den här punkten, vet ni. Och sen så... så, typ. Jättebra. Okej, så nu måste vi faktiskt göra, så här. Sån här torn gillar jag lite grann. Så då hittar man tillbaka till det här stället. Så, och så vet jag att det är åt det hållet. Så då sätter jag två stycken åt det hållet. Jättebra. Karamnera här utan dö nu. Au. Karamnera utan dö här. Au. Varför hoppar inte vatten för? Det är bra. Epic! Okej. Så nu har vi, då hittar vi ett torn. Superbra. All right. Så nu ska vi ta coola grejer. Jag hittar lite mer trä också, men det blir... Det vore överläge. Vi måste försöka överleva nu. Vi måste hitta något coolt och så ska vi försöka överleva. Och det ska vara nice om vi kan hitta så här, ett djur. En hund eller... Eller egentligen en hund eller en katt. Här var det coolt. Eller någon cool skatt. Hur som helst. Så ska allt vara nice. Eller ett bi. Ett bi hade varit coolt också i och för sig. De här blommorna. Kan man ta dem? Det kan man göra. Absolut. Hej! Det är en hund här! Hunden! Jag har massa kött åt dig. Hunden! Jag gav dig en, men då kanske inte du då. Är ni mina kompisar nu? Och så de har rått kött. Okej. Okay. Men jag går död. Finns det några djur omkring? Eller jag måste kolla. Det gick ju väldigt fort faktiskt, måste jag säga. Är det efter mig? Nej. Men vad konstigt. Jag gav ni jättemycket mat. Eller jag tryckte hela tiden. Men ingenting hände. Måste det vara rått kött? Jag tyckte jag såg ett får här någonstans. Får där! Fåret, vet du vad? Du måste offra dig själv. Det här är för ditt eget bästa. Lite snarare för mitt bästa. Men vi behöver dig. Kom igen nu. Hej kompis. What's up? Så, hur många fick jag? 2. Det blir jättebra det. Epico, peppico, very nice. Epico, peppico, very nice. Da-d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 a. Jag ska hitta en hund. Jag tror jag går runt i cirklar här igen. För det här är typiskt mig också. För jag har ingen aning om hur man hittar runt i saker och ting. Men det var väl typ här någonstans. Åh, jag hörde det andas. Hunden. Oh my lord. Hunden. Åh nej. Åh nej, hur skulle de överleva natten utan min hjälp? Hunden! Varför är det så svårt att hitta dig för? Har du gömt dig för mig? Jag är ju jättesnäll. Varför ska man inte belänga med mig? Det här är det viktigaste jag har att göra just nu. Natten kommer, men jag måste rädda hunden. Oh my lord. Det här var jobbigt. Åh nej. Oh no. Okej, hopp. Hunden! Där borta... Vad var det? Nej, höna. Det är inte hunden. Oh no. Har de despawnat eller någonting? De är under mig. Okej. Hej, hunden. Ow. Hunden. Vill du ha lite mat? Vill du ha lite mat? Nom. Nom. Vill du ha lite? Varför kan jag inte... Vill du inte ha den här? Varför kan jag inte ge dig mer mat för? Är det min kompis nu? Nej, det är inte min kompis. Varsågod. Det är väldigt mörkt. Åh nej. Hunden, det här är inget bra. Vi behöver varandra. Eller snarare, jag behöver dig. Åh no. Jag tyckte jag såg ett hål här borta också. Det kanske ska vara coolt att hitta en liten grotta när vi ändå är... Hunden! Varför kan jag inte... Kom igen. Oh. Nu blev du ännu gladare. Måste man vänta en viss tid? Du. Ja, precis. Du och jag. Vi kommer hänga tillsammans. Jag sitter på till Charlie? Gillar du det namnet? Bra, jag är lite nervös att det kommer någonting nu. Så Charlie, du måste skärpa dig. Hur... måste man ha olika sorters mat kanske? Måste ha kött kanske? Det här är två sekunder, det är matten. Jag har tyvärr bara matten. Kan jag inte ändra dig? Måste ha fler sorters mat? Är du säker? Nu då? Nej, okej. Okej, men du vet vad? Följ med mig. Kan du snälla följa med? Snälla. Det är lite läskigt här mitt i natten, vet du. Så du skulle jättebra om du kunde följa med mig. Ja, nej. Charlie. Kom igen, Charlie. Charlie, du är min bro. Jag behöver mina bros just nu. För guds skull, Charlie. Okej, vänta. Du, här.
här. Nej, okej. Det jag tänker, där borta är tornet. Kolla vad bra det syns. Det är jättebra. Men Charlie, kan snälla. Vad händer om jag ger den till nu? Nu har jag gått till mycket tid, va? Nej, okej. Okay, jag måste ha mer mat. Jag måste ha mer sorters mat kanske. Charlie, om du är kvar här. Jag kommer alldeles... Jag såg en kyckling här borta. Vi måste ha det så vi löser det där, Charlie. Där. Där är du. Åh oh, nej. Nu kommer de. Nu kommer de. Charlie, jag behöver det, Charlie. Charlie. Åh oh, nej. Åh oh, nej, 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 nej. Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt. Det är lugnt, Charlie. Charlie. Åh oh, snap, det är en Enderman här. Men det är lugnt. Titta bara inte på honom. Jag tittar bara inte på honom. Charlie! För guds skull. Charlie, jag har mat åt dig. Oh, creeper. Och du, den där. Nej, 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 nej. Oh. Björk! Vad vackert att ta med sig hem. Oh god. Oh my lord. Okej, okay, det ska vara bra om jag kunde få med en sapling här också. Det här gjort mig lite glad. Vi pajar här. Kanske vi får ut en björk sapling. Fick vi den nu? Det fick vi, epic. Vi kan göra björk då. Men Charlie! Oh nej. Okej, okay, det är lugnt. Charlie! För guds skull. Hunden! Varför? Rotten flesh. Det kan du få, Charlie, nu om du kommer tillbaka. Ja. Ah. Tycker du om den dealen? Charlie? Vart är han? Oh my lord. Vi var här någonstans, hunden. Åh oh, nej, det här var ju jättejobbigt. Är det du? Det är du, Charlie! Charlie. Det är monster, vi måste skynda oss, Charlie. Charlie. Ja, men snälla, varför kan du inte bli min vän, Charlie? Okej. Men det är lugnt. Jag håller utkik, Charlie. Jag ska hitta mer mat åt dig. Jag vet inte om man måste ha mer, fler sorters mat än det gäller med. Om man bara ska hänga med till länge. Jag har ingen aning. Men jag har mer kött åt dig nu. Charlie! Oh no. Det är så mörkt, Charlie. Okej, okay, det är lugnt. Oh god. Oh god. Okej. Okay. Charlie, det är lugnt, Charlie. Rädda den grisen. Va? Bra. Charlie, du är så bra. Kolla vad duktig han är. Charlie. Du är jättebra, Charlie. Du är inte min hän, ser jag. Jag tror jag måste ge han tillräckligt mycket mat eller någonting. Jag vet inte. Vill du ha... Ska få råkyckling kanske? Vad säger du om det? Charlie? Ja, precis. Charlie. Jajamän. Vill du ha den här? Ja? Vill du ha den? Nej, okej. Okay. Oh, vad är det där för ställe? Wow, det ser ju råcoolt ut. Charlie? Oh no. Men snälla, hur kan det vara så svårt? Hur kan det vara så svårt att få en hund att älska en, va? Jag ger dig mat. Hur mycket mat du vill ha? Du får allt mat jag har. Okej, vänta. Nu måste vi... Jag är upptagen här. Charlie, kom tillbaka här snäll. Okej. Du? Please love me. Why? Man ska ha ben! Man ska ge dem ben! Just det! Jag glömde bort det. Jag kom just på det. Du ska ha ben, va? Oh no! Jag har inte mycket ben! Jag ger kött, men det är ben han ska ha. Skelettet! Jag vet ni alla skrivit en miljon gånger i kommentarer nu. Jag förstår det. Jag kom just på det. Exakt precis nu. Oh no! Jag måste hitta mer ben! Jag tänkte att jag ska ha kött han ska ha, men det är inte alls det. Jag tänker på... Där var det Charlie där. Vart är alla skelett? Oh my lord. Oh god. Oh no. Okej, okay. Ah, det är lugnt. Det är björk där, så det känns bra. Gud, den här skogen, det här förstörs jävla creepers. Det här stället är galet. Att jag överlever... Åh, oh, här är jag vart. Jag har ingen aning vart jag är just nu. No! Vart är alla skelett? Varför är det inga skelett ute? Jag tror det ska vara mycket mer monster. Det är ganska chill ändå. Här är det djur. Där är skelett! Nu du! Kom hit! Ah, just det. Ge mig skelettet. Ge mig skelettbiten. Benbiten. Är det en benbit? Fick ingen benbit. Det är ju mycket ben som helst på skelettet. Jag får ingen benbit för. Ja. Ja, men jag vet typ vart Charlie är just nu i alla fall. Så vi får leta för skelett. Oh no. Det är alltid försöker undvika all... Au. Jag fick alltid undvika skelett. Men nu bara... No. Jag gjorde det en tjänst hur du får det. Okej. Det löser sig. Du har ingen skelettbita på dig, eller? Nej. Nej, okej. Okay. Det är inte den grejen. Du då? Okej.
gud, den här skogen är... Oh no. Oh no. Oh my lord. Skämtar du med mig? Men gud, hur mycket creepers det är här. Jag hörde skelett. Oh nej. Oh nej. What? What? Det kommer till bakom mig. Holy moly. Wow. Ge mig skelettbit. Jag finns skelettbit. Ah, det kommer creeper till. Oh my god. Oh my. Jag kommer inte upp det här. Oh Jesus. Skelett. Det är skelett. Hur många skelettbitar är det? Jag har 2. Bra. Den där kommer inte jag behöva. Den kan jag kasta. Den är bara i vägen. Whatever. Okej. Okay. Oh my lord. Undrar man kommentar jag fick det när det står att jag behöver ben. Att hundar behöver ben. För det kan jag säga. Ni brukar vara duktiga på att komma med. Oh my god! Oh my god. Oh my god. Okej. Han ramlar ner. Okej. Nej. Oh god. Jag har ingen sköld. Jag har ingen sköld längre. Oh god. Min sköld tog slut. Ät! Fettet är klart för. Vad händer ingenting för? Oh my god. Oh no. Okej, det är lugnt. Det kommer skelettet. Han kommer. Au, han kommer. Det är lugnt. Åh god, vad många de är. Jag har ingen sköld. Oh god. Ta bort skelettet. Holy moly. What? Tur jag har med mig. Att skölden tog slut där också. Det var helt crazy. Är det så det man gör? Nej, det är inte alls det. Vi bara gjorde. Så här man gjorde kanske. Ja. Oh. Yes. Okej, jag har 2 skelettbitar, benbitar. Jag fick inget mer av något skelett alltså. Wow, det här var den sämsta natten ever. Oh my. Det var så lugnt ett tag. Men det här är ju inget farligt. Det kom de överallt. Det kom skelett där. Au. Nej, det var bara skräp jag slängde ner här. Okej, mitt överleva hålet här. Den där behöver jag inte. Okej, Charlie! Jag har benbitade dig, Charlie. Oh my god, Charlie. Du ska bara veta. Jag har haft den sjukaste natten ever. Charlie, hur mår du, Charlie? Vart är du? Charlie? Där är du. Charlie, du ska veta vilken hur var din natt? Jag hade tillräckligt många ändå. Jag vet inte vart hålan någonstans. Vi sitter benbitar för att vi ska överleva. Det är en grotta någonstans med skelett. Där är grottan. Och här är kycklingar. Det är ert fel. Charlie. Please, Charlie. Okay, det är lugnt. Oh my. Wow, säger jag. Det där var lite läskigt. Det var väldigt läskigt. Jag var helt säker på nu är jag kört. Nu är jag död, tänkte jag. Okej, här är ingenting. Attans. Jag vet inte, jag såg en grotta här någonstans. Men, gud. Okej, jag måste hitta den. Gud, jag har så dåligt lokalsinne. Det är helt sjukt. Men om man hittar igen den, då har jag en chans att ge Charlie det han förtjänar. Och det är benbitar. Och sen kött. Det känns bra. Det blir bra. Det löser sig, tänker jag. Okej. Jag letar lite. Jag måste hitta någonstans. Va? Men här är det här ett skepp, tror jag. Okej. Okay. Okej. Jag hittar någonting annat. Jag skulle hitta en grotta, tänker jag. Men det här kan väl finnas... Brukar det finnas typ skattkister och sådana här? Ja. Det kan finnas. Vi får gräva ut det igen. Det här var ju spännande.
Eller? Eller vad? Där är det! Oh! Iron och... Okej, jag har massa skräp här. Det behöver jag ta med mig. Oj, nej, okej. Det där behöver jag inte. Whatever. Vi slänger bort dem där. Och så kör vi så där. All right. Ja, men det här var ju någonting. Men det var ingen skatt... karta. Men jag hade hoppats på faktiskt här. Men det finns flera stycken i det här skeppet. De här skeppen brukar väl ha en liten... brukar vara lite formad så det ska finnas flera grejer i de här. Tror jag. I don't know! Skulle vara nice! Oj, oj, oj. Vilket äventyr det blev det här. Med saker. Ingenting. Jag tror att jag bara önskedrömmer här, va? Jag skulle tro att det här bara är en önskedröm. Ja, precis. Det här är nog ingenting i de här, inte. Nej. Det tror jag inte. Jag ska vara typ upp och ner, men det är ingenting här. Nej, nej. Okej, okay. Ja, men absolut. Det var lite, inte fy och skam ändå att hitta ett sånt där bara rakt upp och ner. Jag vill inte att det ska vara typ någon skrättbitar där så jag kan ta min hund. Men det är, sån tur har jag inte. Hej fiskarna, hej. För jag tänker att om jag hittar en grotta eller någonting så kan jag ha en chans att hitta mer skelett. Eller jag får tillbaka och hämta mer skelettbitar, men det är så, jag vet inte riktigt vart jag är just nu. Jag kan kolla koordinaterna, absolut, men det är inte så jag äventyrar. Jag äventyrar genom att gå omkring på random tills jag hittar någonting nice. Typ som här. Epic! Åh, det var inte epic. Vilken... Det var lite fail. Men whatever. Om jag nu vill ha... Spider-Eye vill jag inte ha, tror jag. Det är ingenting som man behöver. Vi kan ta dirt. Kanske värt att ha. I don't know. Okej, det där var lite sugigt. Okej, men det blir epic. Men jag tror att vi ska försöka hitta någonting lite mer spännande. Jag vill hitta någonting, jag vill hitta en grotta, jag vill hitta mer skelett så min hund kan bli min bro. För nästa natt då kommer jag ändå måste gå ner och egentligen sova, det har varit bra. Om jag... Ursäkta? Är det en zombie någonstans eller en grotta någonstans? Ursäkta? Hallå? Det måste vara det under nu, va, eller? Au. Det låter som de är typ bredvid mig. Är den typ här inne i... Nej. Hello. Oh, kolla vad coolt det här såg ut. Ja, de är här någonstans, men... Ah, ja, det där löser sig. Varför grävde jag med min yxa kan man ju fråga sig. Det är en jättebra fråga. Men jag har inget bra svar tyvärr. Ah, ja, men det blir bra. Jag hittar inte ens Charlie. Men han dyker upp någonstans. Det löser sig. Om det är någonting annat så är det en lydig hund. Så jag tror att han kommer hitta igen mig. Han kommer hitta igen mig. Och det är det som jag måste nästan förlita mig på. Charlie kompis. Jag tror jag spelar runt hela ön. Jag tror jag är på en liten ö igen. Alltså jag tror... jag hittar ingenting på den här ön. Alltså det måste vara... Det är som en större ö än den ön som jag har min bas på. Men jag, alltså det måste vara... För jag har sprungit runt som en galning här. Och hittar ingenting. Och jag tror jag kommer runt i samma ställe nu. Alternativt så har jag bara haft sjukt otur. Oh my lord, jag höll på... Okej. Okej, jag hoppar ner där. Det var lite otippat att det var just lava där, men absolut. Why not? Oh my god, det kommer bli kväll eller sånt. Men vi löser det. Oh my lord. Jag vill... Oh, vi är runt! Vi är här ju! Oh no. Jag är tillbaka. Okej. Attans. Oh no. Ah, ja, men vi gör så här då. Attans, okej. Okay. Attans bananer. jag måste ta mig tillbaka till min ö. Hämta lite benbitar. Och så sen så ska jag ha en chans till. Attans! Jag måste. Charlie! Oh my god! Jag hittade en by! Oh! What? Det trodde jag inte. Jag skulle ta mig hem. Och jag måste ha farit åt fel håll. Ja, det har jag. Okej. Okay. Wow. Epic. Ja, men då så. Här, oh, de har till en brygga. Vad härligt. Wow. Värsta grejen. Åh, oh, herre. Oh, men sluta. Jag måste lägga av. Stoppa och bli.
Jag ska behöva lite benbitar i och för sig. Jag skulle ha lite benbitar nu. Ska vi slåss mot lite gubbar? Kommer det någon skelett här kanske? Är det en häxa? Jag vågar inte. Ska vi ta häxan? Kan jag skjuta på henne? Det kan jag göra. Just det, jag har pilbåge. Epic! Hör du? Ska vi sneak-attacka? Sneak-attack. Yes! Sneak-attack. Haha! Just det! Hur mycket tål du? Oh god, hon är sur. Oh, vi tog henne! Yes! Vi tog häxan på avstånd. Sån är jag. Oh my god! Kunde dött. Sån är jag. Haha! Vad droppar du för kul då? Glowstone dust och... vadå? Ah! Okej. Absolut. Ja, absolut. Gud, hur mycket creepers det är över hela tiden! Varför? Varför är det så sjukt i creepers? Där har vi skelett. Vart var du när jag behövde dig? När Charlie var hungrig. Vart var du? Jag behöver benbitar. Vi tar bort... bort det där vanligt träd. Who needs it? Det är massa mer sådana där. Det vill jag ha. Okej, okay, jag ska utforska den här byn sen. Men nu måste jag försöka försvara byn och döda lite skelett. Är du skelett? Du är en ko. Okej, jag hade fel. Jag vet skillnaden på ko och skelett. Oh no. Så ska det se ut. Det var varandra. Aha. Vad tycker du nu då? Haha! Tre benbitar har vi nu. Det är ju jättebra. Kan vi få till skelett? Pumpkin. Det där behöver vi inte. Vi ska ha pumpkins istället. Jag plockade upp dem igen. Så. Den här vill jag ha. Jag kanske har loss den på något sätt. Jag vet inte riktigt hur. Men jag kanske... Ska man ha eld under den? Var inte det en grej? Jag får inte... Au! Varför har du värsta superrustning? Vad är det med det? Ja, just det. Jag fick inga mer benbitar. Jag måste hålla mig nära byn. Jag ska utforska byn sen. Okej, det är ett stort hål här. Är det inte nere? Kol. Okej, men det struntar vi just nu. Jag ska markera ut det. Så. Nej! Oh my lord. Okej. Absolut. Wow, att jag ens överlever, det är helt sjukt. Jag förstår inte. Jag måste få tag på diamond armor och det är snart. Alltså det här är, jag kommer dö. Det här är ju farligt. Det är ju farligt. Jag är rädd. Jag äter det igen. Tur vi har massvis av mat och den här byn finns ännu mer. Det är en skelett. Du, ge mig dina ben. Jag behöver alla dina ben. Nej. Okej. Du, snälla. Jag behöver dina ben. Okej. Okay. Droppa ett ben i alla fall. Det är bra. Nu har vi fyra ben. Nej, men snälla du. Okej. Okay. Gud, deras stackars by. Jag kommer in som deras champion och ska rädda dem. Och så allting bara sprängs. Jag är inte snabb nog att döda. Wow! Där kom det mycket gubbar på en och samma gång. Jag ska bara sjunga en sång och gömma mig här. Wow! Vill någon slåss? Du? Nej, okej. Okay. Vet du vad? Vi kan slåss med en sån här taget. Det är inget problem. Oh, du? Just det. Är du redo för trubbel? Au. Du? Okej. Okej, är det då? Oh, det var en benbit. Gud vad bra med en benbit. Det var en till här. Au. Jag tyckte jag var snabb nog, men det var... Au. Det. Nu du. Au. Nu du. Jag fick en benbit i alla fall, så det var ju tur för mig. Oh no. Alltså snälla ni. Wow. Jag blir så nervös, men det är okej. Okay. Är ni på väg ut nu?
kan jag få sova? Vad sägs om att jag får sova? Vad sägs om jag får sova här? vad skönt. Vad skönt. Jag håller med. Vad härligt. Okej, epic. Epic. Gud vad bra. Hörrni, vi gör så här. Vi avslutar den här episoden här av hur länge kan Danne överleva? Jag vet inte hur som den här serien heter egentligen, men gissas vi ska försöka överleva. Det går framåt och nu har jag jumpit hörn här. Inga monster får komma och döda mig så länge som jag lever, men det blir epic. Hoppas ni gillar den här serien. Om ni vill se mer, glöm inte bort att lämna en like, en kommentar kanske. Och jag förmodligen kommer jag få massa kommentarer som säger att hundar ska ha ben. För jag kom på det efter typ en kvart. Men det var det. Det var det. Och vi får se. Vi är ju först i den här byn nästa avsnitt och det kommer att bli epic. Tack så mycket i alla fall. Nästa gång, det görs ändå. Hej då!